också jämnt i mitten där Rejo på utan. Ja. Senast. Här är Shaitan, ja. Han har bottom blend nummer 2 och Dresden Rejo nummer 3 senast. Men det var minnen en boss långt av mån i en halv ganska. Ja, och här är så stövant han. Här kommer där skumant igen efter och armar en länge. Han lejpas där och tog han en halva boss långt allt för gärt. Och hinner bara jauner en efter. Kanske han har bottom helt till främre. Armar en länge, halva boss långt. Framan fyra, hinner på er fylltjast. Dretjen Reie och Hanna Batren Jauner. Här är det halvon armen on en. Men nu lukar som tyttar där inte lukar som där gör det jag börjar vid. Hon bor av armen on. Men här har vunnit sig här Larslena nu. Och nu har jag Dretjen Reie tog Hanna Batren. Men här är den också Jauner. Det är Lydlo Angemoner av Taimon. Armer i lenge, tre kvart boss langt framanfyre, Drekan Reia, Drekan Reia i staunen framanfyre Havnabaten. Og tar litt av standa bær i bakskoten av armen og lenka. Så leier skongeren etter her. Armer i lenge er langke og han sier kaos, og han fer at vera leiser av dem om hverja løte. Och här vi kommer in av stänkerna av 500 meter. Ja, han är långt nu och läser av dem. Han är färden. Han lever från dem. Kappingen ständer om annan plats. Och hon kan bli spännande. Här är det Sera Jauner. Dretjen Reie och Havnabateren. Och det kan gott vara till Dretjen Reie som är den främre av dem. Men här är det så mycket Jauner att här är så inte avgörst än. Så färra vi att komma in av 500 meter. Och nu är armen en länge färre en halva ära boss långt framom. Och Dretjen Reie är halvan skoten kanske framför Havnabaten. Knappliga till han. Vi dräcker vi här under nästan och nu. Det är alltid att Havnabaten kommer fram och han dräcker Reie nu. Nu blir det där pura Jauner. Armer Lenche är tvärpasslång där framför. Och hit till tack om tack om andra platsen. Vi är här av Grönanäs i Ontraheimenon. Haltiga Dresden Reie i Homonon och Hanna Batnon. En lydde vet. Ja, det halte jag ner. Hit oss av Jom. Vi kunde bara ta oss om fjärrstövena. Och här är mer än tvärboss långt i Ramone. Trutjar kanske. Och så är det att det heter Ströj om kvar ska vara nummer 2 av Hino Bavon. Dretjen Reie är kanske den främre av Damon. Men alltså här är det en kappen kvant. Ja. Så kommer vi in av Pyren nu. 200 meter efter Amal. Armer Lenge är klarsta 8. Han är tvär och en halva boss långt. Och Hino Bavon ser jag nu. Kanske Dretjen Reie är lite vet ontan. Men i halvtid Havnabateren har behov att narskast 200 meter efter mål till Taimon. Där blir Vasera Jauner nu. Tan Kvitti och Tan Reie. Där är till staun om staun in efter till Taimon. Sera Jauner. 130 meter efter till Taimon. Nu har alltid Tan Reie staunen kommer undan efter. Dretjen Reie och nu har alltid Havnabateren. Nu kan skada Havnabateren som åtar sig staun framom. I halvtid den nästa. I halvtid att Havnabateren fick staunen framom. Men det är bara en staun vi tar oss om. 100 meter efter mål. Nu kanske att han rejer kommer runt annat där. Armer Lenche klarsta 8. Han är trutjar boss långt. Det är Meir framan 4. Och så är det 45 meter efter mål. Nu halte jag Dresden Reie fick tätja av Hanna Batnon. Nu halte jag. Nu månade. Ja. Nu är han klarsta bättre. Han renner från Adam nu. Han är skoten framan 4. Han vill halva boss långt framan 4 kanske nu då det kommer mål. Är tjejtan 4 i armen och länka. Och är hux inte att Hanna Batnon färd Dresden Reie efter. Ja, det är kanske en stor skotra månne. Ja. Ja, så har kvävera månne blivit en hållboss långt. Det har varit en skoter här. Nej, vi vill mäta att det var mer en skotra månne mellan Dretjen Reie och Havnabaten. Men det var så här kappingen där. Men Armin Lenchen är ju en flotje för sig. Tar vunna och Dretjen Reie av Archon var nummer 2 och Havnabaten var nummer 3. Båtoina vill jag klara det på en av en.
Ja, Ludvig, her bare en, her bare en vinner her. Ja, tar unga det gjør så kjørt jeg av i starten som er hetsferien her, og har noen lenger. Det har vært pura så rent at den grøye våskapen til kappingarna er den har vært her. Ja, til tid har vi ikke å gjøre her, til skulle slags komme her og blanda det kom på i. Det er ikke 20 tøk, så var det nesten, det har blitt lyst til at det var en båtslång. Man sa alle mennene her. Så att ha pura grått att ha arbetat med två. Jag sa just nu till ändan till Ormen att ha tagit omlöjt träd och tagit bäckna och ta mått vid ordentliga köra av baten här för att kunna fylla vitt av dem. Hatten är för dem att ha ytterligare färgen att spära sig för det här om tar er och så länge främst det som tar er. Så det här kunde ta röst ni haft görst. Bara sagt att vi vänjer tvär från vikna och vi får nog klara det låg all. I allt har jag görst akkurat det övåta. Tar hava bort och på rörar teknikern vänjningar stövna tjasar till att från det hade inte så gott ut av Norges stävn och jag kritiserade det nog snäggt till att nu ser det hållt fram urgott ut av dem mot att räkna särskilt äkliga väl. Hinnebär bara att han är här, här är förstått tök här för att få, här får lycka kräfton och tar kappas av syntor och det är syntor så snar till vårt och dräkning kom fram om, tar unga männar bara han har bara det här dräkning rejen och det här var det här. Men tar er och bara så läckt att han fyrir att här gärst och inte vid armen och till nej man ökar i här som land någon som klarar att vinna Armelenka och Ola Sök och Gustav som skyddas. Heller inte om akkurat hyn och fyrr för att få två rätt rätt så här. Det är Löjvig Marifast. Ja. Som du har reglat nu. Ja, ja. Tog in här Sara. Armelenka och Röra Fällan och Knörre tar vunn och vi tog in 0-4, 11 och 16. Så det var en show tog, men tycker nog mer om det om tiden är vi långt den av malen och gör dem. Det är inte av Arjun Värmar 2. Vi tog in 0-4, 20 och 8-20. Og havna baseren Værnmar 3 vidt høyne 0-4 og 1-2-13.